Okej. Hej. Jag kommer på en låt till som funkar bra på gitarr. Den går i G-dur och E-moll. Och jag har ju D-bas. Så jag har ju inte någon bra E-moll-ackord, utan jag får lov att ta det så. Men G-dur tar jag så. Och C-dur och A-moll-ackord som de brukar. D-sus med en bra baston om det skulle behövas. Så att G, A, B, C, dur och D, dur och E, moll och Fis, moll, minus 5, men det är ju inte aktuellt, utan det blir ju då någon slags D7. Okej. Det här är alltså en låt då från Jämtland. Efter en spelman som heter Per Danielsson. Och när han levde vet jag inte. Jag har lärt mig den av Kjell Erik Eriksson. Fiolspelaren i folkrockgruppen Hoven Droven. Han startade... Kjell-Erik startade då ju någonstans i mitten på 90-talet. Eller första halvan av 90-talet. En folkrockgrupp som byggde på hans jämtlåtspel. Och som är elgitarr och trummor och bas. Taggtrådsgitarr och trummor kallar han kompet, vet jag. Men den här lärde han ut innan han startade den gruppen. Sen spelar de in det, så det finns en version med Hoven Droven. Jättefin, med fina improvisationer. För då hade han blås med, han hade... vad var det? En sopransax och en trumpet, tror jag det var. Men den här låten som han lärde mig då... är väldigt vacker, meditativ nästan. Jag spelar den en gång, ska jag visa hur jag gör sen med ackorden och så. Thank you.
någonting åt det hållet. Va? Och vad gör jag då? Jo, det är e-moll först. E5. D5. Och så trioler.
något sånt. Och jag ska försöka att spela in den på fiol också. För det här att jag lägger gitarrlåtar på samma kanal som mina fiollåtar, det är bara för att jag vet inte hur man gör en ny kanal. Jag har glömt hur man gjort det. Gott nytt år. Eller god fortsättning. Eller ja. Hej.